Nu så ska det handla om en nästan, men tack och lov inte riktigt, bortglömd kvinnlig människorättskämpe i ett Sverige som hon slogs mot, med och för. Mm. Katarina Taikon debuterade som författare 1963 med den självbiografiska boken Zigenerska. Hon växte upp i ett Sverige där romerna levde ett kringvandrande liv och utsattes för stark diskriminering. Det var på den tiden då skallmätningar, rasbiologiskt tänkande och tvångssteriliseringar var helt i sin ordning. Hon var mycket aktiv i samhällsdebatten kring romernas rättigheter, men mest känd blev hon kanske för de älskade ungdomsböckerna om den lite egensinniga och viljestarka Katitzi och hennes familj. Hon har kallat Sveriges Martin Luther King och nu kommer en dokumentär om hennes liv. Med oss i studion nu är Angelica Ström som är Katarina Taikons dotter. Välkommen hit. Tack. Lavin Mottadi som har varit med och gjort filmen och skrivit boken. Och så Gellert Tammas. Väldigt trevligt att ha er här allihopa. Verkligen, välkomna. Först skulle jag vilja höra med dig Angelica. Hur var det att växa upp med Katarina som mamma? Ja, i början så var det ju ganska vanligt. Som de flesta har det. Och vi hade kontakt med båda våra delar av våra familjer. Alltså, umgicks mycket med romska kusiner och så. Och sen i samma ögonblick som hon släppte sin första bok, som var en politisk bok, Zigenerska, och en självbiografisk bok, så blev det lite annorlunda för mig. Ja, vad hände då? Ja, man kan väl ganska... Man kan säga så här, att jag förvandlades till en zigenarunge över några dagar, så att säga. Och råkade också ganska illa ut faktiskt i skolan och så, från vissa håll. Vad hände? Ja, jag fick stryk. Fysiskt stryk så där. För att det blev klart då att du hade romskt ursprung? Ja, jag tror att det var nog kanske klart lite innan. Men det här var ungefär samtidigt som jag började skolan. Så att det blev fler kontaktytor och fler som kunde slå, så att säga. Men det fanns ju andra också. Ja. Vad har Katarina Taikon betytt för romerna i Sverige? Väldigt mycket förstås. När Katarina Taikons första bok kom ut 1963 så blir det en startskottet för allt det som händer under 60-talet. Då romer bodde i läger, man bodde i tält och husvagnar, de romska barnen gick inte i skola. Majoriteten av de vuxna kunde inte läsa och skriva, det fanns en stark rasism och diskriminering i samhället. Och det här tar sig Katarina Taikon an tidigt 60-tal och håller på med det under 10 års tid. Och lyckas tömma lägren, lyckas få igång skolan, lyckas få upp hela liksom, romernas utsatthet på den politiska dagordningen. Mm. Vad hade du för bild, Gellert, av Katarina? Eller vad mindes du av henne innan ni satte igång med arbetet med boken som avstamp? Nej, men jag tror att jag var som väldigt många andra. Katarina Taikon, ja, men det är hon som skrev Katitzi-böckerna. Och sen var det inte så mycket mer. Och därför var det en fantastisk ögonöppnare när Lavens bok kom. För mig och för väldigt många andra. Och det var också när jag insåg att här har vi den här fantastiska personen, men också förkämpen för mänskliga rättigheter, att detta har glömts. Och där, det är ju det som Lavens lyfter fram också, där någonstans ligger spänningen också i det här. Och då är ju nästa fråga, varför glöms hon? Och då tror jag faktiskt att det har att göra med den svenska självbilden helt enkelt. Bara det här att vi pratar om en förkämpe för mänskliga rättigheter, det passar inte riktigt in i den här bilden av Sverige som det mest moderna, progressiva landet. Och, för vi behöver inte ha någon som kämpar för mänskliga rättigheter. Så därmed blir Katarina Taikon väldigt obekväm i sig. Och det tror jag bidragit till att hon har försvunnit under alla dessa år. Vi har en tendens, det är ju väldigt mycket som var väldigt bra med det här folkhemsbygget. Vi byggde ett fantastiskt samhälle, men det var också mörka delar i det. Vissa som glömdes och vi tenderar att inte prata om det här. Vi ska titta på en bit ur dokumentären där vi ser en debatt med dåvarande statsminister Tage Erlander. Finns det väl all anledning att fortsätta den här formen av undervisning som de här eleverna begär? Ja. Det finns starka skäl för det, men å andra sidan så är det ju vissa tekniska svårigheter. Det ska skaffas lärare, det är kostnader och dylikt. Ja, då kan jag ta om för statsministern att lärare har redan ringt och anmält sig och det finns möjligheter att få fram lärare.
Och vad kostnaden beträffar så är det ju i varje fall en 9-årig grundskola som har gått förlorad. Och det här rör sig om 2 års utbildning. Ja, det är onekligen argument som talar för kursens fortsättande. Vi ska pröva även de argumenten. Angelica, när du ser det här klippet och tittar på dokumentären och tänker kring din mamma, vad tänker du då idag? Ja, jag brukar tänka att hon hade nog varit förbannad idag, jävligt förbannad. Mm. Nej, men alltså hon hade nog fortfarande stått utanför riksdagshuset med näven i högsta hugg faktiskt. Men jag tänker på, du berättade att liksom när böckerna började komma ut och hon blev en offentlig person, ja, så påverkade ju det dig och du åkte på stryk i skolan. Ja. Alltså, hur är känslan för att ha en mamma som å ena sidan väcker viktiga frågor och som upplyser människor och å andra sidan också gör det besvärligare för dig att leva ditt liv? För mig var det ju inte riktigt så, utan för mig blev det ju så här att jag blev så att säga tvungen för att inte få stryk. Mm. Eller så här, jag fick tillräckligt mycket stryk för att stänga av min del av min romska identitet. Liksom. Jag träffade ju min familj tillsammans med min mamma, men jag träffade ju så att säga inga romer på egen hand. Och kom det någon som jag kände så gick jag tvärs över gatan för att slippa bli förknippad. Och det är ju... Alltså det visar sig senare i livet att behöva välja bort en bit av sin egen identitet. Mm. Det kommer inte tillbaka med full kraft. Och så får man ta ett nytt tag och bestämma sig för om man ska gå fram eller om man ska stanna kvar. Och hur känner du idag? Jag är ju gammal, eller liksom ganska gammal i alla fall. Och jag känner att nu är jag tvungen att göra det här. Nu är jag tvungen att vara med. Och jag känner att Loven och filmen och boken framförallt som kom först och plockade fram mig ur gömmorna. Och jag var tvungen att fundera över det. Hur ska jag göra? Hur ska jag ställa mig till det här? Vågar jag? Vad kommer de att säga på mitt jobb till exempel? Mm. Det var en sån sak som jag frågade mig, alltså 55 år gammal. Mm. Alltså, jag vet inte exakt när ni satte igång med arbetet, men det känns ju som att tajmingen med dokumentären är som... Ja, ni nickar allihopa. Hur är läget idag? I Sverige har det hänt väldigt mycket förstås under de här 50 åren. Idag får romer bo, idag går romer i skola och har sina mänskliga rättigheter. Men det som man kan säga är att det här kapitlet i svensk historia är inte någonting som vi känner till. Det hör inte till allmänbildningen. Vi vet inte om Katarina Taikon, medan man i andra länder framhåller människor som har gjort stora insatser för mänskliga rättigheter. Mm. Och det här betyder ju också att vi inte har gjort upp med rasismen som har funnits i Sverige. Och väldigt många människor har lidit i det tysta. Först nu kan vi börja prata om det här. Först nu när regeringens vitbok kom förra året så gläntar vi lite på dörren och säger att här har någonting skett. Hur ska vi hantera det? Hur har det påverkat oss? Och hur påverkar det människors möjligheter att leva bra liv idag? Och jag upplever att någonstans står vi där och ska gå framåt. Förstås så griper det här också in i hela den europeiska situationen där fattigdomen och diskrimineringen är tydlig för oss mitt på gatan. Och det är också en politisk fråga som så många politiker idag inte vill kännas vid och inte ser allvaret i. Men idag när man tänker på romer så tänker man ju väldigt mycket på de som kommer från Europa. Mm. Inte de som är en del av oss så att säga, utan de som har kommit in hit. Hur tror du att det... Alltså hur ser fördomarna ut idag om man jämför med för 50 år sedan? Nej, men alltså jag tror väldigt mycket av fördomarna finns kvar, tyvärr. Och det var ju också på något sätt att Katarina Taikon i sin kamp, hon lyckades skapa skolgång. Hon lyckades få stoppa det att man blev utkörd efter 3 veckor på varje gång. Eller man fick bo 3 veckor i ett samhälle, sen kördes man bort av polisen. Och då kunde man såklart inte gå i skolan eller få arbete. Det lyckades hon med. Men hon lyckades också ganska bra med fördomarna. Det var därför hon gick över nästa steg, var att skriva Katitzi-böckerna, att försöka påverka barnen. Så till en viss del så har även delar av fördomarna försvunnit, men de finns där fortfarande. Så sent som i Göteborg när vi hade en förhandsvisning så åker jag med en taxi och taxichauffören säger, jaha, Katarina Taikon, ja, de där romerna, de har ju blodet att de vill flytta och bo i tält. Så även idag så möts du av exakt samma fördomar.
På gatuplan, men även politiskt, alltså på högsta. Det är också en strukturell diskriminering som pågår. Vi kan prata jättelänge om den här eminenta dokumentären som har premiär på fredag. Jag säger bara, titta på den. Den är skitbra och skitviktig. Vad vill du att dokumentären ska göra? Ja, alltså, för mig är det så här att de svenska romerna finns inte i Sveriges historia. Mm. Och det är en del av Sveriges historia. Och nu finns det chans att den blir inskriven. Och i och med att läroplanen säger att vi ska jobba med våra 5 minoritetsgrupper som vi har, så finns det chansen att det faktiskt kommer, att barn kommer att få lära sig om det här. Det är väl nästan ett måste om vi ska kunna fortsätta se oss själva i ögonen när vi tittar i spegeln. Tack snälla för att ni kom hit. Tack för dokumentären. Premiär på fredag. Missa inte den för allt i världen. Det handlar verkligen om Sveriges egna Martin Luther King.